Vi behöver prata. Det är ju så här att som ni har märkt så har inte jag varit särskilt aktiv på den här kanalen längre. Men också det är ju så här att jag får ungefär 200 visningar på ett videoklipp. Jag har ungefär lite över 4700 prenumeranter, vilket är väldigt konstigt. Det är orimligt! Så jag måste faktiskt säga en sak som ni inte vet och därför jag har varit inaktiv med. Jag har gjort en ny kanal på engelska och den heter The Swedish Guy. Länk finns i beskrivningen också. Och om ni vill gå in och följa mig så får ni jättegärna göra det. För att jag vet ju att ni som kommer kolla på denna är de som faktiskt följer min kanal. Och det kommer också bli att ni som följer den andra kanalen kommer vara de enda som kollar på den kanalen också. För då kommer ju faktiskt ni som kollar på mina videos faktiskt kolla på mina videos. Och istället kommer det ju bli att jag slipper ha 3000 prenumeranter som inte kollar på mina videos, vilket är riktigt tråkigt. Därför har jag gjort en ny kanal på engelska, inte svenska. Och det är så här, jag är otroligt trött på svenska YouTubers, svenska överlag. Det är bara drama överallt hela tiden. Är det inte det ena så är det det andra. Och jag känner att det är dags att testa något nytt. Så vill ni vara med på den här nya resan, eller vad man ska säga, så får ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen på den andra kanalen och ringklockan då. Och jag vet om att vi har gjort ganska många fina grejer på den här kanalen, men jag känner också att jag är trött på svenska, som jag redan sagt. Men vi måste faktiskt testa något nytt på den här kanalen. Det är därför vi är mitt ute ingenstans och filmar den här videon, vilket är väldigt skönt för en gångs skull, för man kan faktiskt prata precis som man vill. Men i alla fall, jag ville bara att ni skulle veta om det här i alla fall. Och att jag har gjort en ny kanal. Det är därför den här kanalen har varit lite off the grid, om man säger så. Så länk finns i beskrivningen. Så med det sagt så vet jag att ni som följer den andra kanalen kommer vara, vad ska man säga, aktiva följare. Och inte inaktiva. För att det är som att ha 10 000 personer som följer dig, men det är bara två som är dina kompisar. Det håller inte. Det håller inte. Så med det sagt, den här lilla korta, väldigt kalla videon, vill jag ändå önska er en nice helg. Det här är inte sista videon på den här kanalen. Det kommer säkert ut någon. Men jag kommer fokusera mer på den andra kanalen, som ni vet. Så med det sagt får ni ha det bäst. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I go, where I hear the sound, all on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I